Tretton Sigunio, LR Tretton Sigu et. Angene cohun fergen linea sum gor ianum punctan, scriver Jordan, et op negative vira, ok er vincel ret mut ben harado. So come iho, vincel ret betui dar at vihar, e scriver first. I elicame, x adermet, 3, vincel ret betui dar at vihar cos of et, multiplicer med cos of 2, Det skulle få negativ 1. Så här har vi cos av 1, säger vi, som är 1. Så om vi letar efter cos av 2, så har vi cos av 1 multiplicerar med cos av 2 är lika med negativ 1. Cos av 1 är 1. Multiplicerar med cos av 2 är lika med negativ 1. Det vill säga cos av 2 är lika med negativ 1. Och en punktform kan vi använda. Har vi i, så tror jag i sub 1 är lika med k multiplicerar med x, så tror jag här med x sub 1 i parentes. Här är vår punkt, så har vi i, så tror jag med negativ 4 är lika med k är negativ 1 multiplicerar med x, så tror jag här med 1. Så har vi i, är där med 4. Är lika med negativ x och sen addera med 1. Så vi drar båda led med 4, båda led med 4. Så den här är 0, så har vi i är lika med negativ x. Subtraherar med 3. Så den här är vinkelrätt mot den här. Ni kan kanske sätta in i graf så ser ni det. Vi tittar på b. Y är lika med negativ 2x är därmed 4. Kom ihåg igen att vår k sub 1 här nu, k sub 1 säger jag, är lika med negativ 2. Så jag ska räkna k sub 1 multiplicera med k sub 2 är lika med negativ 1. K sub 1 är negativ 2. Multiplicerar med k sub 2 är lika med negativ 1. Om vi dividerar båda led med negativ 2, negativ 2, den här är 1. Så min k sub 2 är lika med en halv. En punktsform så har vi i, subtraherar med negativ 4 fortfarande, som vi har gjort i a, är lika med en halv. Multiplicerar med x subtraherar med 1. Så har vi i, är där med 4, är lika med en halv, x, så tar jag med en halv. Så har vi, är där, så tar jag med 4 båda led, så har vi den här 0, i är lika med en halv, x, så tar jag med 4, 5, 4 och en halv, det vill säga 9 halv. Eller 4 och en halv, om ni vill.